Tyresö FF damlag har satsat hårt på värvningar. Tror att de kommer ta SM-guldet? Ja, det är tveksamt, men de kommer att bli bland de tre bästa, det tror jag. Du kommer följa laget i år alltså? Absolut. Tack så mycket. Jag ska få nytt konstgräs här också. Så det gör jag. Tyresö FF damlag har satsat hårt på värvningar i år. Tror du att de kommer ta SM-guldet? Det tror jag inte. Varför inte? Ja, de är för nya i serien tror jag. Kommer du att följa laget i år? Ja, delvis kommer jag att göra det. I den mån jag kommer in. Tyresö FF damlag har satsat hårt på värvningar. Tror du att de kommer ta SM-guldet i år? Jag har faktiskt ingen aning, men jag hoppas på det. Såklart. Kommer du att följa laget i år? Nej, det kommer jag inte göra. Har aldrig gjort så att... Ja, nej. Tyresö FF damlag har satsat hårt på värvningar i år. Tror du att de kommer ta SM-guldet? Ja, om man satsar hårt på värvningar så kanske värvningar är nog kanske större chans i alla fall. Kommer du att följa laget? Nej. Tyresö FF damlag har satsat hårt på värvningar. Tror du att de kommer ta SM-guldet i år? Nej, det tror jag inte. Tyvärr. Kommer du att följa laget i år? Ja, i den mån jag kan. Inte på plats alltid kanske beroende på öppettiden i butiken, men så gott det går. Tack så mycket. Tack.